Jag måste ladda ner på honom. Nej, men absolut, liksom Zlatan. Okej, jag, alla gör som Zlatan säger. Vi går in och... Vad fan gör du, Lida? Alla gör som Zlatan säger, säger jag. Lida, kom hit nu. Jag ska visa dig hur man ska göra. Oj, hur visar det? Varför kan jag inte skjuta? Din jäkla hatar det så jäkla mycket. Yeah. Okay, alla andra kommer göra som Zlatan säger. Snälla, okay. Ta död och Zlatan, han går med på nerverna. Nej, nej, absolut inte. Absolut, ja, bra, nej, en till, en till! Ta han! Vi stuger! Alltså, va? Jerry, varför dödar du? Zlatan? Din lilla jäkel, du var ingen stranger och du dödade! Nej, men du vill inte. Jag vill inte göra så Zlatan sa, du måste så Zlatan ta. Okej, okay, nu är jag inne. Nu är jag inne här. Round starts now. Let's roll. Jag spånar ner. Zlatan säger. Kommer Zlatan och dör. Jag fick digel. Okej, alla gör så Zlatan säger. I'm gonna kill some bitches. Hörni, alla gör som Zlatan säger. Vi går upp till det där huset på berget där, så ska vi ha ett litet hus för här som vi har varje vecka. Kom hit nu. Okej, blir. Och den som skjuter så skjuter Zlatan, okej? Okay? Den som skjuter skjuter. Okej, alla är holstered, alla är holstered. Okej, okay, så som Zlatan, som ni har sett Zlatan på de här reklamerna, så brukar jag köra Volvo med, och så brukar jag skjuta med det här geväret, ni förstår. Och du är Askungen, du har en tjock apparat. Vad fan kan det Persson? Nej, jag mitt G-mode. Jaha. Men, det vill inte hoppa upp från en ikon. Okej, okay, men alltså vårt uppdrag idag liksom, vad vi ska få gjort, det är liksom att... Vart fan gick du någonstans? Vart fan går Askungen? Zlatan ska skjuta honom. Kom igen, vi jagar lite renar. Okej, okay. Han är här. Absolut liksom, Zlatan. Ja, nej men absolut. Nej men absolut, han var igen alltså. Digul. Okej, okay, nu har Zlatan sin jaktpistol med sig, så det som inte passar sig. Vem fan är det som skjuter? Alltså jag kan inte hålla mig med skatt. Vem fan är det som skjuter liksom? Alltså, det var han igen! Det var han igen! Det har varit tre gånger! Alltså, var det han? Det var han igen! Alltså just det, jag måste hörni, säga vem det är medan han skjuter. Nu är det han här som var trött. Nej, liksom. Säg inte vem det är. Då tar vi med oss han och ger han till gudarna liksom så här. Lilla gud som tror på Zlatan. Jag ger dig det här offret som var trött till dig. Så här, 1, 2, 3 liksom. Och så kommer jag med. Ja men absolut Lina, kan du komma upp då? Jag kommer. Nej men bra, då kom. Absolut. Alla går till det där huset där borta, traitor-testen där, så ska yeah. Vi... Så, vad fan gör då Ankan? Sluta sikta på mig menar. Vart fan är Albin någonstans? Albin, om du är igen! Jag är inte, jag lovar. Nej men kom hit då liksom, absolut. Jag tror att det är Liam. Nej, liksom absolut, vi kan liksom... Det kanske det är Anka. Okay. Anka, kan du gå in i den här traitor-testen? Vi ska testa dig liksom. Hörde, jag litar inte riktigt på dig va? Nej men in hit bara, lovar. Shit. Gå in dit. Vänta, det är Lidde! Hörde C4? Det är Lidde! Fanke, okay. Skulle det vara jag för? Fanke, skulle det vara jag för? Ja, jag kan vara vänta här då. Därifrån liksom, absolut. Varför skulle du in för du? Varför skulle det vara jag? Varför skulle du in för du? Du... Visst, det kan vara vem som helst. Just det. Åh, oh, oh, det där kändes jävla. Ta med degla hela tiden då. Är det någon som hittar traitor-testen så liksom gå upp och kolla där. Men vem sköt mig? Jag har ett shotgun, jag. Så. Någon jäkel. Bara splatt. Rakt igen. Du kunde trädde på vapen. Det är inte Zlatan, för jag har liksom bara jaktpistolen. Men fan. Akta er! Jag bara... Nej! Åh, vem sköt? Persson är död. Jäklar vad badass du är alltså! Det där var fan så snyggt. Först har han mig i huvudet, sen har han Persson. Åh shit, han skjuter mig! Ja men absolut, nu ska vi mörda. Vad fan, min degel är borta! Nu jävlar ska vi leta reda på den jävla som tog min degel. Han har ställt sig mot väggen mot det här lilla huset här. Bra, ställ er här. Ta fram med en secondary vapen. Jag har en Glock. Ja, det är Lidde. Ja, jag har en pistol, ja. Det är Lidde.
Va? Det är inte jag! Det är inte jag! Hörni, jag är här, holstered! Här, död mig, snälla! Men Lidia, vi är secondary, vi måste kolla om du har... Secondary, jag har... Alltså, vänta, är holstered? Ja. Va, jag är holstered. Ja, men kan men du sluta? Men ni kommer skjuta mig! Sluta springa omkring! Aj! Aj, sluta nu! Snälla! Sluta! Alltså, jag... Slut, vänligen! Aj, okej, det räcker, jag är inte, jag lovar, jag svär! Men ni är så fula, jag hatar er! Vad gör du, Jerry? Ica-Jerry, jag lovar. Det blir inga nådigt. Det blir inga nådigt, Zlatan. Nej, men absolut, asså. Jag är Zlatan, vad ska du göra? Va? Vad ska du göra? Vad fan? Nej! Ja, det är Lidl! Ja men absolut alltså, det är ju absolut inte jag. Men det var Zlatan. Han dödade mig direkt nu. Du sköt på mig! Nej jag sköt på dig. Du sköt på mig! Ja, jag är med. Ja hörni, jag ska ju dra nu så jag tänker göra en enda grej för det. Jaha, ni rör mig. Jag har hittat diamantblock. Hajfart! Är det bra? Vem är traitor? Oj shit, du kastar bra! Det kommer rakt mot mig! Aj! Är det Lidl? Jag skjuter honom. Sluta, men jag är inte! Jag lovar på svär och svär. Men aj, jag svär! Men... Åh oh, shit, nej, data! Nej! Jag skapar ner bara... Nej, det funkar inte bra. Jäkla Ica-Jerry. Så jäkla... Men du får inte ghosta för... Ja, men vi visste alla, för jag såg... Jag är död. Så nära att... Jag ser på dig. Så nära att jag fick han. Är han? Jag tar dig. Åh nej, jag sprang in i något rum. Shit. Satan, jag brinner upp. Titta vem som kommer här! Är inga... Aj! Ica-Jerry! Nu tar du jäkligt lugnt! Yes! Aj! Där, känn på den, va? Känn på den här. Hoppa. Känn på den här. Oh shit, jag måste hoppa. Den är... Bam! Oh yeah! Go. Det laggar ju. Och 360 no-scope. Bam! Oh shit, jag dog inte. Oh shit. Okej, jag dog. Bra. Anka. Jag tror det är Jerry. Vad gör du, Lidl? Sluta skjuta mig! Jag skjuter ju inte! Håller du på mig? Jag skjuter ju inte! Skjut Lidl! Va? Hörrni, han ljuger! Jag har inga skjut i någonting! Vad i helkota gör du? Du är din lilla, du dödade alla! Vem är det här? Alltså du, Trey, jag sa ju det! Anka! Jag tänkte jävla som Lidde. Alltså du, fy saker, jag ska ta en... Anka, vad du? Jag litar inga på, ska vi döda Jerry? Okej. Han rör på sig. Ska jag knuffa ner dig? Åh, vem skjuter mig? Ja, det var Jerry! Chilla! Ja men givet Persson! Givet, jag tog dig! Vem var det? Det var Persson. Vem är? Någon här... Någon skjuter! Ja, jäkla Anka! Vad gör du? Anka, din skit! Ja, bra. Vem var? Anka. Ja, det var jag. Jag mördade både Lidde och Ankan. Alltså, till lilla... Jag köpte en kniv och kniv. Åh, oh. Oh, vad du då? Jag är inne i berget. Och jag har en crowbar. Jag har en pistol. Och jag har en shotgun. Och jag har en sniper. Jag sitter fast. Okej, det är Lidde. Va? Ja, det är Lidde. Alltså snälla, alltså jag hatar det här spelet. Du har en jävla sniper. Ja men vad fan Ken, du, vad hade du? Skjut honom. Den som är traders nu. Uff, jäkla spotta där. Den borde njuta av det här just nu. Skjut honom. Nej! Alltså, det är han! Nej, det är inte jag! Ni jagar ju mig! Vad gör du? Shit! Det är Lidde! Det är Lidde. Det är inte jag. Det är Lidde. Det är visst Lidde. Alltså, sluta! Alltså, ni kommer vara så jäkla ägda. Jag får det här på film också. Det är Anka. Eller man hör dig alltid. Ja, Lidde dödar mig, nu kommer... Det är Lidde. Anka, döj. Det är Anka! Jag kanske kört i huvudet, men jag litar på det. Akta, Lidde siktar på dig! Jag är ju inte...
Anka, du njuter av det här, va? Du bara tror... Aj! Hur i helgonen träffade du mig? Du var ju i luften! Nej! Ah, vad sa jag? Vad sa jag? Sa ni någonting? Jag är en jäkla skitöker som inga tror på något jag säger! Skit! Ner! Allihopa på den här jäkla planeten! Är du... Va? Okay. Ja, lite. Du har ju fan minst karma. Okej. På nu. Vänta, vänta, jag ska komma. So what, we get drunk. Hey. So what, we smoke weed. We just having fun. We don't care who sees. Mamma! Va? Ska ni... Ska någon gå in, eller? Jag går fast i tid. Alla bara kastar ner mig. Jag går härifrån. Jag går in. Vänta, jag kommer. Vänta på mig, gubbar. Alla bara kastar ner mig.